Inte pricka den där i munnen. Åh, vänta. Välkomna till denna vlogg. Idag är vi i Norrköping, Freemover. Dra feta flip som vanligt, det är där vi är till för. Så idag blir Trump och Twicking som vanligt. Vi värmer upp som vanligt på studsmattorna. Den här gången kan vi filma lite nu, värmer upp. Ni får hänga med lite på uppvärmningen då. Jag börjar då, tycker jag. Eller vad tycker du? Kör då, börja. Vi kör back till the back. När den stora Trumpen blir ledig, så att säga. All right. Då kör vi då. Ja, det där var ju nästan, det var sketch. Det är snygga ballout i slutet, det var nästan inte en ballout. Den får man extra poäng för. Den funkar lite, warm-up som sagt. Vi kör double front över det där, till den slutspattan. Sen kör vi round-off, back till double full. Double full. Vi kör och testar det, jag har aldrig testat det förut. Lite läskigt, men vi kör ändå. Double front, round-off, back, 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 double full. Länder. Det var lite konstig kombo. Tror ni mina typ så här, 5 stycken gainers på rad eller? Kom in i bra position. Ja, vi landade där ute. Ja. Sen bara, jag måste hoppa fram och sen vart det dubbelfull. Men mer volter, bättre kombo. Vänta, vem kommer där? Filma. It's been a long time. Kommer någon av dem här? Hey. Ja, vi ska köra trix. Vi ska köra en Kaboom Arabian till Cody. Ett trix? Jag trodde inte. Nej. Tror du att det var matlagningsprogram? Halv åtta hos mig. Jag vet inte, klockan är typ 12:30 kanske. Nej, 11:30 kanske. Halv middag hos mig. Du får inte hela middagen, bara halva middagen. Provsmak på citygröt bara. De får ingen med. Det är liksom halv middag hos mig. Nej, men vi tänkte köra en Kaboom halv... Nej, jo, Kaboom Arabian till Cody. Jo, jag slänger in en granny emellan. En granny. Släng in en granny emellan. Landed. Stacey boy landed. Så den här. Klin faktiskt. Vi kör försök nummer två. Kaboom Arabian Cody. Det var inget hår i ansiktet, så nu är det lite enklare. Jag har massor av hår. Ja, väldigt hårigt hår i håret liksom. Skulle du inte göra det där? Ja, det skulle inte landa där. Ja, jag trodde du skulle landa. Kör en second try då. Nej, vi skiter i det här då. Det är svårt. Ja, det är så jävla svårt. Ännu mer tricks. Ännu mer new launch också. Men jag tänkte att testa double front till double front på G-Trump. Nu ska jag testa det här då. Vi hoppar från den studsmattan, double front där och sen double front på det samma studsmattan. Vänta lite, så nu. Oh, det var en lång double front sista. Ja, men det var fullsänd. Fullsänd, ja. Jag är nöjd. Nej, jag hänger där. Tack. Vi är på tryckinggolven nu förresten. Kör lite chillers innan lunch, vi ska äta snart. Men kör en backflip och sen gör någon grej ner. Skoot full. Ja. Oh. Thank you. Fick lite applåder va. Hey, grattis på födelsedagen. Kör Fortnite. Nu har lunchen kommit hit. Ja, titta några feta börjare. Elfte plats, en kill. Det är rätt lätt på telefonen. Kolla de här börjarna, alltså, de ser så jävla gott. Alltid gå. Det luktar asgott, men nu ska vi hugga in. Ja, dags att ta en tugga. Ska jag bita i början? Ja, ta premiärbitet. Focus off. Ser du gott det här? Precis som efter att jag käkat upp där. Japp. Ja, ännu en new learn. Direkt ifrån käket och en new learn. Rätt på mig. Vi kör, vad heter det? Double Webster satte. Eller inte satte. Eller det beror på hur man ser det. Landet på gate trump. Så. Men jag landar på ryggen och kommer över nacken. Det här känns fett alltså. Nej. Nice. Banger. Kör upgrade på förra tricket. Double Webster till båla. Lite äckligare. Kanske det är gott. Hej. Vi ska i alla fall köra en flip. En som jag kom på precis nyss. Jag vet inte om den är snygg eller inte, men en ny flip som vi aldrig kört på. Dubbel? Dubbel question mark. Dubbel skört kaboom. Är det world's first? Kan vara så. Nej, det tror jag inte. Den ska vinna airgames med nästa år. Jag har linea den här för att ha fet landet. Jag typ pushade allt vi hade. Men det var nice. Rule of it. Yes, okej. Okay. Ni var fett välkomna till min skola för att lära er lustiga varianter på Cody. Jag ska lära er utav mästaren. Jag här, eller finns säkert mästare, mer mästare, mästare och mästare någonstans i världen. Men jag är inte där i alla fall. Men jag ska lära er i alla fall. Så vi kör, tycker jag. Börja med en klassisk Cody-shout.
en gammal klassiker skriven på 1300-talet. Ja, någon gång där. Inte så bra på historia. Inte på laga mat heller för den delen. Next up kör vi en Cody med Truck Driver-gruppering. Cody Truck Driver? Oh, jag vet inte om man kunde se det på klippet, men jag fick emellan fingret här emellan. Jag ska köra här nästa. En Cody med safety lead. Nej, det där vet inte var det. Jag tror det blev det. Tog inte tag i foten där då. Det har så. En grupp jag har runt foten. Ja, så länge det ser ut som vad det ska vara så är det. Är det Cody Driver? Ja, ska se här. Bläddra i biblioteket. Se om man kan hitta. Vi har ju Japan Grab som är typ samma sak. Det är typ samma grej, men... Vi kör oss om också. Den där var jävligt snygg. Jag tror den blev lite safe. Ja, jag tror det också faktiskt. Jag får bara det. Det var dagens lektion. Hoppas att ni lärde er någonting. Nu är ni fria att göra vad ni vill. Jag rekommenderar att fortsätta kolla på videon däremot. Ja. Nu ska vi se en insane line. Kör så här dogflip typ. Man hoppar på knä och framkom. Och sen landar så. Och sen göra back så. Och sen fortsätter bara fram och tillbaka. Det här kan ta lång tid alltså. Ja, vi får se hur många kan dra. Inte många det blev, men jag fick se redigeringen så. Jag börjar få kramp i benet. Snyggt jobbat. Okej, så nu är vi klara med dagens sesh inne på Freemore. Ja, vi är klara nu. Ja, det var en rolig dag som vanligt. Nu ska vi duscha och sen ska vi dra den. Ja! Oh! Oh! Victor! Hej, ja. Det här programmet presenteras av Proteinkrisp. Nej, det gör det inte. Inte sponsrade. Skulle det inte vara helt fel faktiskt. Nej, men vi är i Mjölby nu. Ica har testat, de är inte nya, men jag har inte testat dem. Jordgubb och vit choklad. Det låter ju frestande. Ingen vill säga, så ska jag pissa här och sen ska jag åka hem. Pissa väl inte så nödvändigt av mig i bloggen. Nej. Men inte vill se. Kommentera nu. Ni behöver inte kommentera någonting. Kommentera nu. Om du vill se mig pissa. Ja, säger de om här. Maka med dig tjej. Jag har mindre åt att det är någon jordgubbsalvedon typ. När jag hade ont någonstans. Så borde maka de här. Rating är typ 5 och 7 kanske. Men de smakar inte för jävligt. För jag gillar ju de där tabletterna när jag var mindre. Jag vet inte. Det känns lite lustigt. Jag skulle gjort som du sa. Tatt de här chocolates istället. Ja, jag tyckte de lät godare nästan. Men de smakar. Smakar lite såhär medicinaktigt. Ja, det är han fan. Alltså, ganska goda ändå. De funkar. Jag vet inte, det är både så jag rekommenderar och inte rekommenderar att köpa dem här. Konsistensen på dem är typ som en bar, fast det är kul. Det är bra. Testa dem själva. Inte sponsrat. Det var inte skitbra, men wow. Vad gör du? Check this precision out. Tror du prickar den i munnen? Ja. Jävlar alltså. Jävlar vad det här har ramlat. Det såg ut som att du inte prickar den där i munnen. Åh, vänta. Balloon pop. Pop. Balloon pop. Säg oj. Nu börjar gå. Cringe. Nu ska vi hem. Okej, så nu har jag tagit av oss dagens vlogg, eller? Inte så mycket bangers, ja. Eller typ nej. Nya saker. Ja, lite nya grejer som inte kört än. Eller det var alla bangers som är nya, ja. Men inga så här. Wow! Wow! Det var inga sjuka tricks precis. Roliga tricks, ja då. Vi är snart som sagt uppe på vlogg 100 också. Det här är 95, tror jag. Vi ska försöka hitta på något, kanske något speciellt i den. Ja, det ska vi försöka göra. Sen så har vi lite roliga grejer som kommer efter också, som har med liksom vloggarna att göra. Så det kan bli ganska roligt. Sen i sommar har vi jävligt mycket idéer. Ja, så fort det blir varmt ute, då kommer det komma så mycket mer roliga. Alltså, det är tricking season och sen kommer jag få beställa hem min Acon. Jag tror jag kommer beställa hem min Acon om typ 2-3 veckor eller något. Sen plockar vi ihop den tillsammans sen. Oh, det här kommer bli fett alltså. Ah, jag är så stoked. Jag bara längtar tills dess alltså. Det kommer hända så mycket sjukt och liksom kunna köra flips hemma och allting sånt. Cody och kaboom och skit. Oh. Vlogga typ hemma bara i trädgården. Ja, det kan vara ganska skönt. Liksom, slippa behöva åka iväg varje gång när vi ska vlogga. Ja. För det gör vi nu liksom. Vi vloggar varje gång när vi åker till någon annan stad eller någonting. Då kan vi liksom göra det hemma också. Mer vloggar hemma, lika med mer vloggar och lägga upp också, så mer aktivitet. Yes, då får ni se mer videos från oss också. Och jag hoppas att ni gillar. Så jag hoppas att ni tyckte att dagens video var bra, och om ni gjort det, så trycker ni på gilla-knappen. Om ni inte gjort det, så trycker ni på gilla-knappen ändå. Ja, tryck på subscribe-knappen. Och ring din bellen. Ja, det finns bara en som kvar att säga, eller hur? Japp. Japp. Ses i nästa video! Ja, yes! Yes!